Ja, senaste projektet då i samhällsprojektet blåhjärtat.se lyder Mattolken. Berätta lite Jonas, vad är Mattolken? Mattolken är ett projekt där vi kommer att fokusera på de pensionärer som har det allra svåraste samhället. De som har lite tufft att få ekonomin att gå ihop i slutet på månaden. Hög inflationstakt nu, räntor som höjs och så vidare. Så det är många som har det kärvt att få ihop det på sista raden. ICA Kvantum Hjärtberg, det är den matbutiken i Lidköping som nu blir också den liksom skeppet i Mattolken. Berätta lite om vart i butiken och sådär som Mattolken kommer att vara. Ja, till att börja med ska jag säga, Mattolken är alltså ett ställe där de kan hämta matvaror som skänks av privatpersoner eller företag som vill vara med och stötta det här projektet. Och då kommer det finnas hos ICA Hjärtbergs vid deras förbutik, och de som kommer dit och hämtar, ja, de får ta två produkter vid varje tillfälle man är där då. Och det är klart att det ska bli spännande att se hur det här fungerar. Vi har varit i kontakt med två andra pilotprojekt i Sverige, bland annat i Gubbängen i Stockholm, där de har haft ett väldigt positivt utfall av det här. Det är många som har engagerat sig och varit med och köpt produkter och ställt in i kyl och på torrhyllan där, både privatpersoner men även företag som har kunnat vara med och köpa produkter och ställa där. Var utmaningen har varit? Ja, men utmaningarna har varit lite grann att det är en väldigt hög tröskel givetvis för att gå och hämta produkter ifrån en sån här station så att säga. Och det har väl varit utmaningen i Stockholm främst då, där man ser att det är lite skamfyllt kanske att hämta produkter och visa att man verkligen har det stora behovet då. Men samtidigt så har de sett att de som ställer dit gör det av ren kärlek för sina medmänniskor och att man vill vara med och supporta de som har det allra tuffast. Så att vi hoppas givetvis att många ska hitta dit som har det behovet, för det är många som kan behöva en liten extra support. Till sist, när startar projektet? Projektet startar måndag den 2 oktober och vi hoppas att det ska bli en riktig succé.